här är doften av jul för mig. En väldigt god vegetarisk Janssons frestelse som jag gör med fetaost istället för anchovis. Potatisgratäng är min absoluta favoriträtt. Och det som skiljer en Jansson från en potatisgratäng är bland annat att man har gul lök istället för vitlök. Jag använder fast potatis till min Jansson för att jag vill att de ska liksom hålla sig fina som de här stavarna som jag har gjort i formen. Tar jag mjölig så finns risken att den blir lite mosigare. Fast potatis och sen ska man absolut inte skölja den innan den åker ner i formen. Utan den stärkelsen som är i vill vi ha med för det är den som binder ihop grädden och gör den krämig. Jag börjar med att hälla i saltet så att när jag häller på grädden och mjölken sen så åker det ner och blandas med allt annat. Jag använder fetaost istället för anchovis i min Jansson. Och det är perfekt om man vill göra en vegetarisk eller om man som jag inte älskar anchovis. På Janssons frestelse så har man ofta ströbröd. Det här är ett glutenfritt ströbröd som jag har köpt färdigt. Men man kan ju göra eget ströbröd väldigt enkelt. Om man har överblivet bröd, låt det bara torka och sen kör det i mixen så har du supergott ströbröd. Nu ska den här få gå i ugnen i 45 minuter och sen är den redo att ätas. Det här doftar helt ljuvligt. Jag tycker det allra bästa är att servera den så här direkt ur formen. För då håller den också värmen jättebra. Receptet på julbordets godaste rätt hittar ni på jessicafri.se. Och den här bilden hittar ni på min Instagram.